Ja, hejsan och välkomna till onsdagens tre barnprogram här i TV2. Dels ska vi få återse pojken som lånade ut sin röst. Johan heter han, det vet ni, för det programmet har gått några gånger tidigare den här veckan. Och sen får vi höra sagan om Mats och Milalik. Och sist en annan saga, en musiksaga. Ja, rättare sagt, vi får själva försöka hitta på en saga till en tavla med hjälp, kanske, av den musik som spelas medan vi betraktar målningen. Men först ska vi alltså återse Johan igen, och både ni och jag undrar säkert vad han ska låna ut idag. Vi är nog lite nyfikna till mans, som man säger. Och det är i så fall bra, därför att det är just sin nyfikenhet som Johan ska låna ut idag, om jag rätt förstått det hela. Johan och hans familj, de bor en bit utanför Stockholm och brukar åka tunnelbana till och från stan. Tunnelbana, vad är då det för någonting, kan man undra? Jo, det är ett slags underjordisk järnväg, ett slags tåg som åker i tunnlar under gator och hus i Stockholm till exempel. Det går snabbt och lätt att färdas med. Många stora städer, oftast huvudstäder, de har så kallade tunnelbanor. Just för att de är lätta och smidiga att färdas med och för att de avlastar trafiken ovan jord på gator och torg. Nu åker vi tunnelbana med Johans mamma ett tag, tycker jag.